Elsamverkan är en frivillig uppgörelse mellan alla elnätsföretag i Sverige där man har lovat att hjälpa varandra vid allvarliga driftstörningar som man inte klarar av själv inom rimlig tid. Det är framförallt under större elavbrott som är orsakat av oväder som elsamverkan aktiveras. Rent praktiskt fungerar det så att om man får ett stort elavbrott på grund av storm eller islast och sådär, så aktiverar man sin elsamverkansledning. Och då hjälper den till med att hitta resurser som man kan behöva. Först i närområdet, men om det går så blir det i hela landet. Då. Och det finns 7 elsamverkansledningar från norr till söder i det här landet. Det är framförallt distributionselektriker som man lånar av varandra, men det kan ju också vara stolpar och linor och reservelverk som är resurser som man kan behöva vid elavbrott. Ja, för det första så är det ju att det finns rutiner och riktlinjer för hur inlåning och utlåning ska ske på ett arbetsmiljösäkert sätt. Och för vi sätter ju alltid säkerheten främst. Samarbetet är justerat så man vet kostnader och hur allting ska gå till i förväg. En annan framgångsfaktor är ju också att alla elnätsföretag i Sverige jobbar enligt elnätsbranschens riktlinjer, så kallat EBR då. Vilket gör att man vet hur en eldistributionsanläggning ska byggas upp och fungera på ett säkert sätt. Det här samarbetet startades på början av 2000-talet och orkanen Gudrun och stormen Per har lagt grunderna för hur samarbetet fungerar idag. Och senast vid stormen Alfrida 2019 så användes elsamverkan, så vi vet att det fungerar väldigt bra.